Vi har bara 5 sekunder på oss innan stormen kom. Ja, jag trillar ner. Hade du launchpaden? Ja. Kör mot dem här vid berget, eller? Oh shit! Ja, och du har redan hoppat. Yes, jag kör. Jag ser ingen annan här i alla fall. Än. Det gör inte jag heller. Det känns ju jävligt otroligt. Nej. Jag tror inte det är någon annan här. Nej, jag tror inte heller faktiskt. Fick jag för den blå ar. Fint ska det vara. Jag sket i alla fall i en burst. Fick det rätt så på det här för att du alltid gjorde det? Ja, i princip. Det ligger en grön ar här nere. Det ligger ett taggivare här uppe, ingen har. Grön. Ser vi några i Greasy? Ingen folk är ett mot oss när jag får kullen 195. Från dig, ja. Vänta på mig! Oh, Jesus! Jag vill vara med! Jag är för sent. Han är redan knockad. Någon som är liv? Ja, jag har lite banage. Känner att 10 är lite väl lågt. Det var lite lågt, ja. Han hade ju en scar för 1000. Ska vi gå till fotbollsplanen? Jag ska ta min boll och gå till fotbollsplanen. jag önskar att det fanns Friendly Fire nu. Jag ser en kista. Ingen kickar fotboll som han. Zlatan, jag säger Zlatan. Är det du som sjunger den, Dimmen? Det är inte jag som sjunger den, nej. Innan hans YouTube-karriär så var det Dimmen som körde Zlatan-låten. Ja, jo, så är det. Ja, de är bakom vid berget typ. Längst bak vid berget. Mm. Alltså, ser det 2 personer, säger jag. En springer mot mig. Deras polare måste ju vara någonstans de är ju. De är autosniper och skjuter mot mig. Är han uppe på taket, Jumbo, eller? En är nästan... En knockad. En till, ärligt. Jag vet inte, jag har sett någon mer. Nej, fast de är bara knockade. Ja. Men menar jag inte sett någon uppe vid träna? Han som kryper bakåt där nu, tjejen, hade sniper. Du hittade han? Nej, det var inte han. Jag bara knockade han. Det var tjejen, var det? Ja. Nej, det var en kille. Var det? Ja, tjejen ligger och kryper uppe bland grejerna. Där var tjejen. Oh, jump pad. Ja, här. Välkommen ner. Det var i princip det dummaste han kunde göra. Ja. Jumbo, behöver du blå AR eller blå shotgun så ligger där? Ja, shotgun kan nog plocka. Någon som har mycket AR-skott? Ja, jag sitter på 360 så. Ja, men du slänger hit. Här får du 140 stycken. Det är bara att ta. Kobe! Mm, tack så mycket. Men om Demon står där så pushar vi på lite då. Jag har träffat han en gång. Vet om han är själv eller om det är fler? Jag har inte sett någon annan. Han är knockad. Snyggt. Jag hör någon till. Ja, jag med. Jag är lite efter dig faktiskt. Ja. Oh shit! Han är nere i huset. Hans kompis är död. Och han dog insta. Okej, gjorde han inte alls. Nej, det var hans kompis var där med. Vad är du? Ja, folk hos mig. Jag ligger uppe. Ja, där. Jag måste försöka hjälpa dig, men bara härifrån. Gör det. Oh, ja, du är långt ifrån dem, Dimmen. Du klarar att springa, va?
Det är precis under hela tiden, vad fan? Är ni knockad uppe på banget? Snyggt. Och jag åkte ner. Ja, jag med då. De springer, de som var här nere med. I träbasen eller? En knockad. Nu tar de upp han uppe i basen på banget. Jep. Men de är fortfarande utanför va? Är de inte det? Nej, kanske inte. Det är på håret. De skjuter med mig med rocket borta på banget. Skjut ner det som de må gå på där. Bra som fan. Han nu kör ju. Ja, han är knockad. De andra är nere vid Dusty. Någonstans. Yes. Hans polare måste ju ta sig ner nu, eller? Ja, han är på väg ner och resa. Jag dödade han som dog från banget. Eller åkte ner från banget. Yes. En är... shit, vad mitt sniper-game är helt off. Jag tror de resa nere vid Dusty nu. Nej, han sket i det. Ja, men han är i stormen, han som var där nere. Ja, han dog av stormen. De är i röda byggnaden där jag skjuter. Det är fortfarande en nedanför banget. Han är träffad i röda byggnaden. Ja, jag träffar också. Det är två nedanför banget där. Ja. De pushar hitåt med. Jag har launchpad om vi vill leka med den sen. Yes. En dog, jag har ingen aning från vad. Du knockade en i Dusty va? Ja, det kan det vara. En är HSA där nere. Yes. Jag försöker bygga mig upp. Och jag blir nästan snipad. Jag har bara 15 skott kvar till A-an. Vi har bara 5 sekunder på oss innan stormen kommer. Ja, jag trillar ner. Hade du launchpaden? Ja. Kör mot dem här vid berget, eller? Oh shit! Ja, och du har redan hoppat. Yes, jag körde. Och jag trillade ner när ni skulle köra. Ah! Varför kan jag inte bygga ordentligt? Oh, you imbecile. En knockad här. Yes, det är en under mig. En till knockad. En till knockad. Härligt. Oh, legendary score. En till rocket launcher med. Demon! De är uppe, jag är bakom dig. Vill ingen plocka upp mig? Ja, men vi har ju hoppat. Ja, men han är här. Jag blev inbyggd. Nej, det var jag som bara byggde för att rädda dem. Vart är de som är kvar? De var en liten bas. Men vart? precis öst. Till höger om basen. En kommer flanka här vid ballongen. En är, ja precis, han är vid droppet. Han knockar. Elit. Bra boys. 9 kills. Jag fick 2. Jag Jesus. Fick bara 4. Det är väl skitbra eller? Ja, riktigt bra spelat. Jag var lite sist där, men ge mig en sekund, jag ska bara kolla vad Emily vill. Du ska bara springa och hosta lite.